skickligaste med Emmy Carl, sexfaldig svensk mästarinna i maskinskrivning, där alla blir, men med metodisk utbildning kan man nå långt. Åtvidabergsinstituten utbildar årligen cirka 5000 elever i maskinskrivning och maskinräkning. Undervisningen bedrivs i ultramoderna lokaler och kontinuerliga vetenskapliga undersökningar ligger till grund för utbildningen. Tangentbordstavlan och tangentskärmen lär rätt fingersättning. Rätt handställning får man automatiskt genom Åtvidabergsnyheten Halda handkorrektor, som säger ifrån då handen sjunker för lågt. Rätt sittställning lär man sig med hjälp av stödstolen. Och uppmjukningsövningar ger avspänning åt kroppen och rörlighet åt handleder och fingrar. Individuell undervisning skänker trivsel och personlig kontakt mellan elev och lärarinna. Och kurskortet garanterar att varje detalj i kursprogrammet inlärs. Ett Åtvidabergsbetyg är en god rekommendation när ni söker plats. Åtvidabergsinstitutet, skolan där man trivs och får förstklassig utbildning, finns på 17 platser i landet